Susanne, du, du nämnde tidigare att du, ni känner inte riktigt av slutkonsumentens så att säga, tryck i, i frågan. Men hur, jobba, hur jobbar ni med era leverantörer och får dem för att med? De finns ju i Asien och, och så Absolut. vidare. Nej, men det är klart, de är lite längre bort. Och där är, sker mycket av produktionen av konfektion. Men vi har nära dialog, vi finns på plats, vi har våra egna medarbetare där. Och vi har ju högt ställda klimatmål, men jag tror inte det är så enkelt att man bara lämnar över ett dokument och så var god genomför. Utan vi måste involvera oss och engagera oss och komma med expertis. Och säkert annat, annan form av stöttning skulle jag säga, också finansiellt säkerligen. Mm. Så det handlar ju mycket om i produktionskedjan att energieffektivisera, men också då att ställa om till förnybar energi. Det som är glädjande är att vårt största produktionsland som är Bangladesh, så börjar vi se nu att även de här bolagen där borta också sätter upp klimatmål och det är ju någonting vi inte sett tidigare, så man börjar se en kraft även därifrån och det är ju otroligt viktigt. Mm. Går vi över till kund, så ja, det är nog en utbildningsfråga. Det är inte så enkelt idag att förstå om man gör ett bra klimatsmart beslut eller inte. Jag tror att vi kommer behöva se att man på varje produkt kan se vad det är för koldioxidutsläpp och leveranskedjan alltså bakom vad hänt innan plagget nådde dig som kund. Det är någonting som behöver komma fram, och sedan är det ju testa av cirkulära affärsmodeller. Mm. Mm. Vilket det gör. Och vi har haft Bra att du det. nämnde det, för jag har lite saknat just det cirkulära här, både mm. symbioserna för industrierna, men mm. alltså överanvändningen av jordens resurser mm. måste också på det här bordet. Mm. Absolut. Men Det cirkulära finns Absolut. ju på plats, och det, men det finns ju mm. på många andra ställen. Jag menar, kunderna säljer ju våra plagg själva idag till nya användare. Men jag tror att det viktiga för oss nu när vi tar in det i vår egen verksamhet sedan förra året, det är att vi får ju massa lärdomar. Vi kan ju se vad vi behöver korrigera på tröjan för att den ska hålla lite längre till. Mm. Mm. Och då kan man också sätta upp mål. Så nu har vi satt som mål att till 2025 så ska alla våra plagg vara designade för lång, alltså kunna använda det en lång tid och också fungera för cir cirkularitet. Jättebra. Så det tror jag är nästa viktiga steg. Mm. Och det kommer att avspegla priset också? Ja, och det är väl där det kommer in då. Om vi nu pratar om att vi driver på själva som verksamhet så behöver vi ju få politikernas stöd till att skapa en god konkurrensgrund, tror jag. För jag tror att, återigen, att som kund veta om en tröja är bra miljömässigt eller inte är inte lätt att utröna, utan då Nej. behöver kravställan öka, det vill säga det måste löna sig att göra gott, och det borde vara mindre ekonomiskt fördelaktigt Exakt. att inte göra det, och det kan inte gälla bara lilla landet Sverige, utan det måste gälla på en global arena. Mm. Med. Mm. Men det finns ett intressant exempel i cirkulär, för jag tror det kommer inte heller bli nån skjuts på det, om det inte är Trycksbygd. ekonomiskt. Att eller... mm. ta batterier till exempel. Om, om man gör batterier från återvunna batterier, är billigare än att ta material från en gruva? Mm. Och så därför är vi ganska det första riktigt klara exemplet. Först måste man ta ur gruvorna för att få ut en population, men sen är bilar i trafik som skrotas kommer det vara den nya gruvan. Mm. Och, och det är det, okej okay, bättre för klimatet, men det kommer vara klart billigare också. Mm. Så då kommer marknaden verkligen driva på och, mm. och, och köra runt de här batterierna. Så det, samma kommer det, det är lite därför det blir det en revolution också. Mm. Alltså att vi, allt mm. det här måste också beaktas. Liksom, mm.